Hej! Idag ska vi fånga ännu mer av den knappa vårsolen. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Jag har ju tidigare visat min foliesolfångare. Men om man har en sån här hög hylla som jag har här, där det dessutom börjar bli lite trångt, så behöver man tyngre grejer. Och då, en räddningsfilt. Perfekt ju! Man bara tar den så här. Och sen sätter man upp den med några tvättklämmor så här. Fäster vi den på den sidan. Och sen fäster vi den på andra sidan. Och då kommer den ju att fånga all solen där inne. Pilla kommer att bli så glad när hon kommer hem när jag pimplar till här i vardagsrummet. Lycka till!